Hej, jag heter Thomas Lacke, jag är konstnär. Nu ska jag bygga en skulptur för Bauhaus och Friidrottsförbundet. Det här motivet symboliserar en pojke som sträcker sig uppåt. Symboliken är att han strävar efter nya mål, framåt, uppåt, nya prestationer. Nu ska vi in på Bauhaus och köpa lite roliga grejer. Tanken med liksom själva utformningen av skulpturen ska vara att du bygger det svarta i bilden. Och sen så får bakgrunden ersätta den vita delen av motivet. Och då skapar du också förhoppningsvis då intresse av betraktaren som får jobba lite för att hitta själv.